30 sekunder. Här kommer två ställa Nova Racing ut och med ett bra kliv. 5 Diones Smaragd. Två ställa Nova Race i ryggen. Joy Alissa, 5 Diones Smaragd följer som tredje. 4 Chief Chef längre ut i banan. Där återfinner vi även 6 Florist. Ur svängen med två ställa Nova Race för ett Joy Alissa. Här kommer 6 Florist. Till 500 meter, 500 avverkade kilometertiden, 11,66 Florist. Tar över från två ställa Nova Race, tredje på innen då, ett Joy Alissa, fjärde inner, 5 Diones Smaragd. Där som första häst i andra spår, 4 Chief Chef har bjudit ryck till, 3 Perfect Trick, tredje ytter, 9 Hills Angel. Sedan som 4 i andra spår, 10 Marta Sund, 50 ytter 11 Kira Andereve. Sedan 12 Loaded Maria där i andra spår. Fram som 5 på innen, 8 Quantal Quetzal, längst bak 7 Queen Ratsebuts. Då har ledande 6 florister trummat en kilometer, tiden den är 14,6. Ledande 6 florister ger sig nu ut på slutrundan med i ryggen 2 ställa Noah Race. 4 Chief Chef, 3 Perfect Trick där i andra spår. Längre ner i andra spår duo 9 Hills Angel, 10 Marta Sun. Joy Alissa, Diones Smaragd, invändigt läge. Attacken kommer en bit ner från 11 Kira Develve. Ut framför 9 Hills Angel. 9 Hills Angel, 11 Kira Develve. Rummar på där en bit ut i banan, 600 meter till mål, 6 florist, här kommer 9 Hills Angel. Hon tar över befälet in i svängen, lämnar övriga motståndare just nu en bra bit bakom, där bakom 6 florist, 11 Kira Develve. De här är i utgången av svängen med lucka för ledande 9 Hills Angel. Hills Angel, andra 11 Kira Develve. Då är hon vid upploppets början, ledande 9 Hills Angel. Elvan Kira Develve försöker det dock i 3-4 längder bakom henne med 100 igen till mål. Hills Angel, Kira Develve försöker kort bit kvar till mål. Vi har där på innerspår nummer 9, Hills Angel. Hills Angel fixar det och får en välförtjänt klapp på baken efter väl uträttat arbete. Tänk på det och ja, det som slår mig på den sista bort till långsidan, det är ju otroligt vad när han, som vi brukar säga, skickar Björn, vilket svar han och allt som oftast får, och Hills Angel inget undantag. Nej, han kände att det bet ut på långsidan och då ville han ju förbi innan kurvan också, och hon blev ju enormt kick i fötterna barfota runt om. Låt vara att hon har mjölksyra den sista biten, det är ju ingenting att säga om, men seger var ju aldrig i fara. Kira Develve är jättebra till andra platsen, de här var ju en bra bit före de övriga. Ja, vad säger du om den där långsidan, kurvan och upploppet för Hills Angels del, Widman? Ja, imponerar inte med mig klockan där på typ mellan... Det var söder i alla fall. Ja, alltså det går hur fort som helst. Det ser ut som om hon bara springer och bromsar till eller slår av på takten, ska jag säga, för bromsar gör hon inte. Hon avslutar ändå sista 5 efter 10, så att... Ja. Och hur fort gick det inte in i svängen, alltså? Det var nog nere i 0,5 tempo där.
ska ta det på den sista bortre långsidan. Vi återkommer med det definitiva resultatet. Konstaterar att det blev typ 54 000 vad det gäller V86-spelet. Och just vad det gäller den spelformen då, vi kan väl titta på hur det har sett ut i de 8 avdelningarna på V86-spelet den här kvällen. Vi inledde och gjorde det.